Ta mig faktiskt, nu är det allvar. Jag tänker också ta mig, jag tänker ta mig. Det är battle! Det är battle. Det är battle! Okej, okej, okej. Då kör vi. Är du beredd? Vem börjar? Vi börjar, vi börjar. Okay. Tre, två, ett, kör! Okej! Handla! Ja, då är det gott! Vad är det som händer? Det är